On till Fredrik Utterström. Lite vänster kanske. Filip Sönkvist. Oj, jätting. Bra, Filip Sönkvist. Mitt i banan. Det är bra. Filip, hur känns det där då? Det känns bra. Och du som var nervös alltid på 10. Ja. Coolt. Nu är du mitt i banan och du bara gör birdies. Ja. Lycka till. Tack. Hej. Mitt i bananen. Snyggt, Albin säljer ingen i träna. Den här slår ju rakt. Ja, det slisar faktiskt. Oj, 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 vad vackert. Fort igen! Tillbaka. Lycka till. Expertkommentatorn, hur såg det ut? Jag. Lite snett antar jag. Lite snett bara. Ja, men det gör väl ingenting. Nej. Good luck. Här som fan. Håll speltempo. Snygg drå. Bra, Tidor. Bra! Oj, Sky! Snyggt. Ja, lycka till Axel. Snyggt, mitt i banan. Se var den är nu Alfred. Snyggt. Ja, den där kan du slå igenom Cornelia. Oj, 14! Han ligger precis i kanten till green. Han ligger lite rough. Snyggt, snyggt, snyggt. Dåligt. Vad dåligt? Nej men... Snyggt, 14! Han är lite skaj där, Vincent. Oj. Ja, det ser du va? Bra grabbar. Lycka till. Ha så kul då. Oj, dörrar klarre. Mitt i bananen. Snyggt. Tack. Oj. Lite svag fade där då. Lever. Ja då. Bra det där Ludvig. Snyggt.
Ja.